Vad gör du? Byter rum. Du fick mig känna mig som världens sämsta vän med hela rosågrejen. Och så har du hållit det här hemligt hela jävla tiden. Du är fan sjuk. Pappa, så har varit det. Med August, det är sånt jävla player movie. Så då får ni flytta på er. Och vad gör du, Feliz, va? Varför är ni samlade här allihop? Vad är det som händer? Men... Sara? Alltså kolla, Sara och Feliz ex har typ haft en grej. Och Sara typ låtsas... Inte ska de väl bråka så här över en kille? Men det handlar ju om mer än bara en kille. Ja, det handlar om lojalitet. Vad gör ni två ens här? Ni har inte någonting med det här att göra. Men alltså, vi är här för Feliz. Du kanske har missuppfattat hur det funkar här, men vi har inte hemligheter för varandra. Nej, har ni inte. Stella och Fredrika, vill ni vara snälla och lämna rummet? Är det okej för dig? Det gärna, verkligen. Vänta bara tills Maddy som får höra det här. Så, nu kan vi prata. Alltså, jag kan byta rum, det spelar ingen roll. Men Sara, hör du hur du låter? Men jag är säker på att det här, det är ett missförstånd. Och det enda som ni behöver göra är att prata... Men det är inget missförstånd. Alltså, Sara har ju visat att hon inte är en riktig vän. Hon är inte lojal. Jag vet inte vad som hände. Jag har aldrig varit kär förut. Det är bara som att jag blev helt knäpp. Jag har alltid kunnat sära på rätt och fel. Men med honom är det som att allting som är fel kändes bara helt rätt. Alltså, du är så jävla full av skit.